Hej och välkomna till del 9 av mitt äventyr i Minecraft. Så i den här delen så ska vi ta typ sån här bucket, sån här, vad den heter, hink heter det. Så hinken är där och vi ska lämna lite. Lämna det där kanske är bra att ha. Det jag hade jättemycket frön, visste jag inte. Det där är verkligen nödvändigt. Den är också nödvändig. Typ allt är nödvändigt här egentligen, förutom stenen. Okej, bra. Det är natt. Vilket inte är så roligt, men det gör inget. Det är som att vi har facklor. Så nu ska vi sätta jord här. Oops. Give a failure. Okej. Så vi fortsätter med det och den här kan tas bort. Ska vi ner här, hoppas det räcker med jord. Ja, det gör det. Nice. Gött. Som man säger i Göteborg. Sådär. Och så tar vi det här och oj. Jag måste ha de här blocken, det är därför jag går ner hit. Oj. Bluff. Så. Okej, så... ska ta lite vatten och sätta det här, va? Ja. Så, ja. Det kommer bli nice, tror jag. Sen ska vi ha vatten här också. Sådär. Ska vi ha det där. Sen ska vi ha det där. Där. Och nu är det fel. Så. Ja, man kan ju göra så här annars. Jävla idiot jag är. Shit alltså. Ah, ja. Okej, så vi är klara. Nu ska vi sätta ner såna här grejer. Så. Vänta, har jag gjort... Nej. Jag är så dålig på det här spelet. Jag skulle ha vatten här och inte vatten här. Oh, facepalm. Fan, fuck it, jag gör om det. För att alltså jag vill... Det här är inte bra. Så att jag känner att jag måste fixa det. Så här. Förlåt för att jag är efterbliven, men
Fy fan vad jag är dum. Men stämt är jord om vi har det. Jag vet inte. Vi kanske har det. Nope. Då får vi gräva lite jord då. Vilket är inte så kul, men ja, vad kan man göra? Nej! Verkar som att vi är fast här. Har vi verkligen ingen jord? My god. Nej. Vad är du där? Jag tror att vi måste vänta tills det blir dag. Så vi går upp här bara. All I need is life and safe. Okej, jag borde inte gå ner hit. Hej, hej. Och det där ser nice ut faktiskt. Men jag tycker att... Ja, just det, jag kan göra. Men jag tycker inte att det var så snyggt av mig att göra sådär som jag gjorde. Ja, ni vet vad jag menar. Det där med blocken. Det var så failat, men ja, om man är dum så är man dum. Det är inget som man kan göra åt, men ja. Så vi sätter dem här. Och jag hade glömt bort det där. Alltså jag är rädd, det är så jäkla mörkt här. Åh, jag gjorde alldeles för mycket trappor. Jäkla vad jag hackar. Åh, ja. Jag får göra det här då, för att här tänkte jag också ha det, så att det är nog bra. Fast inte när jag gör sådär, men alltså seriöst. Fucking piece of shit. Men fuck yeah. Så. Kan vi göra så här också? Kanske. Vi gör sådär. Och så sätter vi två staket som vi inte har. Jäklar vad snabbt jag sprang upp. Det såg ganska roligt ut, tycker jag. Naja, vi ska gå... Titta! Så. Ja, det börjar bli dag, tror jag. Eller? Ja, nice. Så vi ska göra pinnar och inte jäkla plankpinnar. Det är plank staket. Om ni fattar vad jag menar. Vi borde göra fler eftersom att vi ska göra det på båda sidorna. Ska vi det här också. Sådär. Oj. Fasen. Det räcker inte. Okej. Så vi ska hit nu. Okej.
Där. Där. Så. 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 Sen här också, fast det kommer inte räcka. Skit. Eller? Nej. Ett block för lite. Självklart. Ett block. Åh, det här spelet kan vara drygt ibland. Där var också ett block. Det är nice, tycker jag. Alltså den här typ. Och så borde vi ha höjt upp det här lite. Pickaxe har vi. Bra. Tar vi så här, sådär, sådär, sådär. Ah, shit. Fail. Men. Yes, funkar. Så där. Nu så. Nu blir det bra, tror jag. Och kvar ingen sten, såklart. I. Går så snabbt. Det ser så roligt ut. Eller jag vet inte hur det ser ut, men borde se ganska roligt ut. Ja, ah, just det, vi skulle fortsätta på den andra grejen. Ja. Det är länge. Sådär. Och sen så ska vi hugga bort det blocket. Det. Ja, det. Sådär. Jag tycker att det är lite för mycket block här, så att jag tar bort det här. Men vänta, då blir det konstigt. Det var inget. Sorry, men jag tänkte på en grej och så blev det fel. Sådär, ja. Det där blir nice, tycker jag. Så har vi vår fina lilla väg här. Nu ska jag ha jord. Jord, jord, jord. Här blir bra. Skelett i vattnet. Det är alltid trevligt. Det vet ni. Inga creepers. Nej. Creep a little creepers. Okej, det där ser lite konstigt ut, men det får vara så. For now. Okej, så här ska vi ha så här. Tror jag. Ja. Kommer det räcka? Ja, det kommer det. Jag tror att det inte är lika jobbigt som innan. Okej, så. Två block för lite typ. Jag får vapa ner här och ta de här sista. Sådär. Två här. Sådär. Ska vi göra så här med allting. Yay.
Sen ska vi ta dem och puff. Och vi har slut på sånt. Vi ska upp här och sen ska vi... Ja, vi kunde bara hoppa ner där. Nej, jag gjorde det. Ser snyggt ut tycker jag. Man får säga det själv, men... Får jag nog. Ställde jag klocka, eller? Jag bara kollar. Japp, 4 minuter kvar. Så vi har lite tid. Så att jag hoppas att ni gillar... jag hoppas att ni gillar den här serien. Och kommentera vad ni vill. Så blir jag glad. Prenumerera för mer. Så, ja. Oj, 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 oj. Vad det ska bugga. Det var bara, kanske bara jag som intringade. La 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 la. Åh, vad mycket svampar här. Nice. Sådär, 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 sådär. 8 stycken, räcker det? Nej, jag tror inte det. Vi ska ta svamparna däremot, så att vi kan göra sådana här typ shroom soup eller vad den hette. Mushroom soup, jag vet inte vad det heter. Men... ja, ja. Det ska vi ha för en liten dekoration på huset. Som jag kommer bygga sen i kanske del typ 11 eller något sånt. Vi får se. Del 10 kanske, jag vet inte. Jag tror att det här är del 9, va? Det är det, va? Ja. Borde det vara. Så att vi ska springa hit nu. Och ta lite mer sånt här. Och sen så ska vi akta oss så att vi inte ramlar ner där. Ja, jag älskar den här världen. Den är riktigt nice. Tycker jag. Det där ser ju däremot väldigt konstigt ut, men det får väl vara så för stunden. Så får jag väl göra någonting i framtiden. Vi ska ner hit. Och göra klart här. Sådär, och det tog slut igen. Jag fattar inte hur det tog slut så snabbt. Ah, ja. Okej, här fanns det myssor. Massor av det här. Det är så synd att det är så att man knappt får något. Det är svårt att få sådana här. Här kanske jag ska ha mitt hus. Det var nice. Eller jag vet inte vad ni tycker. Igen, men... ni får gärna skriva det om ni vill att jag ska ha mitt hus här. Här någonstans, eller... ni får skriva vad ni vill att jag ska ha det. Jag vet inte vad det är typ. Alltså antingen här eller typ. Alltså antingen här eller typ där. Jag vet inte. Vi får se. Där har vi en creeper som jag inte ska till. Ja, nu ska vi i alla fall springa hit. Så att vi hinner plantera innan klockan ringer. Fast jag tror inte att den hör klockan ringer. Ja, nu ringer den. Ja. Lite för sen där. Men ja, det var det för den här delen. Och
Jag hoppas ni gillar videon. Och om ni gjorde det så gilla eller tumme upp eller ja. Vad, ni får säga vad ni vill, men ja. Jag säger tumme upp eller gilla. Men ja, ni får ha det så bra och vi ses i nästa video. Hej då!